Ja, dette fordraget er jo fortsettelse. Er det fordrag som jeg har pågynt med den globale økonomiske situationen. Og jeg lover jo at give et forslag til en løsning på det hele. Så forhåbningsvis kan jeg skissere, selvfølgelig ikke alle detaljer, men de principper som Martinus i Martinus ånd. Og vi har jo virkelig behov for en videnskabelig analys når det drejer sig om hvordan samfundet skal bygges op. For vi har jo ikke noget videnskab i dag. Det kan ikke være videnskabeligt motiveret at der findes fattige mennesker og rige mennesker. Og at ressourcerne fordeles olige mellem de rige nationer og de fattige nationer. Sådan skal jo det ikke bli i fremtiden. Det har ikke noget med videnskab at gøre. Om man vil overføre det til, altså nu selvfølgelig, vi skal ikke have penge i fremtiden, men om man nu tænkte sig at bare at man gør det forståeligt, hvordan det ville se ud selv med vores system, så ville jo det innebære at alle mennesker ville få præcis den lige løn. Det ville ikke være en kronens forskel. Alle ville få lige. Det ville være umuligt at samle rigedom og umuligt at leve i fattigdom. Men det betyder jo ikke at vi ikke er velhævende. Martinus beskriver jo at vi vil kunne leve som mangmillionærer i fremtiden, alle mennesker. Det kan jo være lidt svært at forstå, men om vi nu tænker på den gennemsnitlige levestandarden i dag, og om man sammenligner den med kongernes levestandard på 1500-tallet, måske, eller noget, så er det godt nok at de bodde i Majes smukke palatser og borger og så videre. Men det var jo koldt, og det var jo, altså det var ikke det moderne bekvemlighet. Selv om de havde kjerne og så videre. Så, og mange mennesker er taknemmelige. Altså vi behøver jo ikke bo i huler som på stenalderen og så videre. Så man ser jo at udviklingen, teknologien har givet oss et meget bedre liv. Meget bekvem liv. Men denne udvikling vil jo fortsætte, men det skal jo komme alle mennesker til det. Det er jo ikke kun nogle, som er privilegierede. Og om man rejser rundt om i verden, jeg har jo for eksempel lige set nylig i Afrika, men ikke kun der, så ser man at det er en helt anden levestand. Så den kan ikke sammenlignes med den, som vi har her oppe i de skandinaviske lande. Jo, nu kom. Så den humanistiske videnskapen, den må jo sætte sit præg også inden for politik, økonomi og erhvervsliv. Og der, jeg mener jo bestemt at der findes ikke noget som helst logisk videnskap inden for samfundet og politik og økonomi. Det er kun selvopholdsdriften og det stærkeste ret. For det er ikke logisk at det skal være uligheder, at det skal være noen som er fattig, noen som er rik. Er det noen merke? Nå går det baklänges. Ja, hvordan kan man løse dette? Hvordan kan man organisere dette? Først måste man være klar over hvor mange individer der findes på jorden. Altså hvor mange mennesker som lever på jorden. Og i vores lande så kan jo man tælle menneskerne. Det er jo ikke i alle lande som man er klar over hvor mange individer der findes. Sedan
må jo man telle hvor mange av disse mennesker som, hvor yder et arbeid. De som er syge og handikappede, eller de som er alt for gamle eller børn, de kan jo ikke arbeide på den samme måten. Så man må altså fastställa hvor mange individer som kan arbeide, og hvor mange individer det finnes i det hele tatt. Og så forlanger man at de individer som kan arbeide, de skal arbeide. Og så fastställer man en normal materiell levestandard for et hvert individ. På en videnskapelig måte, jeg sammenligner jo det med en leilighet, en modern leilighet, den skal ha køleskap, den skal ha fryser, den skal ha en komfort, og man skal kunne vaske tøy og så videre. På samme måte kan man fastställa en meget høy levestandard. Det skal ikke være noe. Altså, mange vil jo seg inn, når man fordeler ressursene lige, så blir alle fattige. Men det er jo ikke på den måten det skal være. Så der inkluderer man alt som man kan forlenge av bekvemlighet og modernitet. Det er jo ikke fordi at det materielle er det viktigste i livet, men man skal heller ikke, altså man skal kunne leve et bekvemt liv så at man kan fokusere på andre ting. Så ser man matematisk med hjelp av computer og annet hvor mange arbeidstimer som kreves for at alle individer som finnes på jorden kan få et godt liv. Og så må man dividere det med det antall individer som er i stand til at arbeide. Og så kan man altså fastställa, så skal man benytte all teknologi og infrastruktur. Det er ikke meningen at man skal behøve, altså vi teller jo om frihandel, og det er jo godt nok. Men hvorfor skal man importere smør fra Australien, for eksempel, når man kan produsere det i nærområdet? Altså alle sånne ulogiske ting. Allt det där är ju ologiskt. Så allt ska gå den korteste vägen. Allt ska gå den korteste vägen. Och det ska inte vara några onödvändiga mellanhänder. Alltså vi har ju grossister och så vidare. Och det må ju vara någon form. Men det ska inte vara något onödvändigt. Kun för att det ska tjäna pengar på något som inte behövs. Så där ska man alltså kika på hur man kan effektivisera allt. Inte effektivisera så att man löper runt som ett jäget dyr eller något. Men, det är ju inte på den måten, men man ska effektivisera organisationen. För att man ska kunna fastställa hur många timmar som ett värt individ som är i stand till arbete, hur många timmar de ska arbeta. Och det ska fördelas lige. Och så visar ju det sig att det blir inte rätt mycket. För det första så är ju alla naturresurser, det är gratis. Det är inte någon som har betalt för det. Och så att det är mycket billigt. Det tillhör hela mänskligheten. Det tillhör inte det land var det finns geografiskt, det tillhör hela mänskligheten. Allt som finns på jordkloden tillhör alla. Och normal arbetstiden blir då några få timmar per år. Enten måske en timme per dag eller något, eller några timmar på en gång. Det kan man organisera på forskjellige måter. Och hovedsagelig skal dette arbeid det skal bevege seg innenfor det interessefelt som individet har. Så det, man skal jo spørre individet, hva er det du har for? Jeg er ikke kun interesse, også talent, altså der hvor man er begrepet.
Men det blir ju inte något hårt arbete, för man benytter teknologin. Några är bange för maskiner och den slags, men det kommer bli mer maskiner. Men det kommer ju inte bli ödeläggande maskiner som kommer alltså att det blir dålig luft eller den fossila förbränningsmotor och den slags. Alltså det blir ekologiska maskiner. Så allt det där vill utveckla sig, och det är klart att man kan ju allerede nu har man fabriker där var allt är automatiserat, och det är möjligt i det, men man gör det inte, för då så blir ju människor arbetslösa och så, det är ett motstånd. Men allt blir ju mer billigt. Om det behövs inte så många ansatta människor för att göra det. Men så blir människor arbetslösa. Men det är ju inte privat ägt. Det är ju några privata människor som ska äga det här. Jag säger ju det tidigare att de människor som är vant till att driva ett företag och en firma, de är ju de bästa människor. Alltså de kan ju det här. De har de talenter. Så varför ska man så ansätta eller be några statsansatta eller något? Det är på den måden som det ska socialiseras. Men det är ju det att den som kan driva alltså företagande och så vidare, de ska vara delegerade av samfundet. De ska inte äga det för sin egen del, men de får alla omkostningar betalda. De ska inte själv ta någon risiko. De ska ta banklån och aktiesällskap och så vidare, och så vill man inte om det bär sig. Och det går måske under backen. Men om det är staten som tar risikon, så är det alla människor, det fördelas på alla människor. Och så ska man göra en analys. Är detta något som behövs? Är detta någonting som är nyttigt? Och så får man alla de omkostningar, investeringar som behövs. Men så ska all eventuell gevinst gå tillbaka till samfundet. Och är det så att det blir en mer stor gevinst, så måste man ju sänka priserna. Så blir det billigare. Så visar det sig att man har tagit för mig betalt. Så det ska kun gå om, det ska inte ge någon gevinst. Det ska vara till nytta för alla människor. Men man arbetar kun alltså några få timmar. Och det är ju inte meningen att så ska man gå och dricka öl på fritiden. Man ska ju dyrka sina hobbies. Man kan studera. Man kan leva konst. Videnskap. Man kan resa. Och allt är ju en gävekultur. Alltså nu, om man tänker så har ju man inte råd till att bygga smucka hus. Alltså vi hade ju något som kallas för funktionalism. Och någon syns ju att det är gott nog, det är dejliga hus. Och så. Personligt så syns jag att det är lite kul. Men det kan ju vara forskjelligt. Men förr i tiden så hade ju man råd till att bygga fantastiska katedraler och palats och allt möjligt. Alltså, hvor det var utsmyckat på en vidunderlig mål. Det har man inte råd till i det. Men varför hade man råd till det den gången? Jo, det var ju för det att de som arbetade, de fick inte lön nog. Så det var ju billig arbetskraft. Men om det inte är någon som ska ha en massa gevinst och samla rikedom, så har man råd till det. Och dessutom, när man kan arbeta några få timmar i året, så kan ju man som gavekultur frivilligt arbeta och göra husen smuckare. Och man kan dyrka konst. En konstnär behöver inte få någon lön för sin konst. För han kan ju driva med sin konst hela tiden. Orden på de få timmar som han må trycka på knappar eller vad det blir. Det är arbete. Så man är fri. Man är fri till att skriva vem man vill. Och när alla skriver och har en fritid,
så blev det smukt i byarna, det blev fantastiska parkanlägg och det blev dekoration och det är konstverk och det blir musik, det blir poesi, det blir ett kulturliv som är helt fantastiskt. För alla har den fritid som man kan, man har tid till allt. Och så vill det alltså övertrumfa allt som vi tidigare har sett av skönhet. Och dessutom så blir alla mänskliga glädje och befruktar innan. För det att det är inte det arbetsslaveri som vi har i det. Ja, i det så ser vi att statsmakten, man ser det som något ont. Många ser det som något ont, det ska vara så lite som möjligt. Individen ska ha frihet. Har individen frihet? I verkligheten ingen någon verklig frihet för det att man är nödt till att arbeta upp till måske 8 timmar om dagen. Så om man har halvtidsarbete så har man måske vanskeligheter att få det hela att gå runt. Ja, men vi må ju ha lov och rättsväsen. Så den friheten, det blir ju en begränsning. Martinus säger att man kan inte ha att vilda djur ränner runt på gärdena i frihet. Så det är ju det att det är människor som är farliga för samfundet. De måste ju bli separerade från samfundet. Inte på den måten att man lockar dem in i fängelse och straffar, men det vill bli uppbyggt juniorsamfund för de människor som inte kan, som inte trivs heller med den rättfärdighet. De trivs måske i vårt samfund, sådant det är i det. Och de kan leva med dessa lov. Självfølgelig är det begränsning också i dessa juniorsamfund, men inte på samma måte. De kan ha marknadsekonomi och kapitalism om du vill. Och så de andra människor, de har avskaffat allt det där med kapitalism. Det är kultur. Så och är det människor som är goda till att styra det här juniorsamfund, det är ju det som är på gränsen själv i sin mentalitet. Så det vill ju visa sig att de människor de trivs bättre i det samfund där de kan skriva sina egna lov. Men det är ju inte någon lov var man kan skyda innan eller var man kan myrda innan. Det är ju på den målet. Men Martinus säger att de kan ha sina fotbollslandskamper och vara biografer och de kan gifta sig och de kan studera och leva ett normalt liv. Men det är allt för, de kan inte tillpassa sig helt i det stora samfund som det blir en gång i framtiden. Så vi ska istället ha lov och rättsväsen. Men lov och rättsväsen, det omfattar ju inte det där fördelningspolitik. Lov och rättsväsen kommer ju inte in på det där kapitalistiska missbruk. Om vi ser ju då att jordens resurser det är inte rättfärdigt fördelade. Så vi blir ju nött till att begränsa kapitalismen. När det gäller lov. Det ska alltså regleras. Men vi kan inte ha att människor själv ska bestämma sin inkomst och sin levestandard. Många kan ju inte bestämma sin lön och sin levestandard för det är fackföreningar gott nog, men de har ju inte makten. De ska förhandla och så vidare. Och de människor som är företagare och de som har sina firmor. De kan ju ta den lön som de själv önskar. Och så finns det aktiesällskap och så finns det ju styrelser där som bestämmer att den som är chef han ska ha en omodlig stor summa för det att han har ansvar för det där firma. Men står det i proportion till hans arbetsinsats? Är det någon som förtjänar att tjäna 1 miljon kronor per dag, för exempel? Eller att om man blir avskedad så ska man ha falska, sina på svenska, vad heter det? Alltså man ska ha man ska ha en massa lön alligevel. Avträdelsesordning. Det är gulliga håndsvård.
Et gyldent håndtryk. Ja. Altså ikke kun det, det er også alt, der bare bliver arbejdsløst. Det er de gyldne håndtryk, det er de højere stillinger. Der, Men man ska huska på att man ska inte se så negativt på staten. Statens egentliga kosmiska funktion är att vara befolkningens tjänare. Så all onödvändig byråkrati ska fjärnas. Det ska inte vara någon byråkrati och staten ska inte vara någon, något speciellt vid sidan av samhället. Staten ska representera samtliga individers intressen. Och därför försvinner ju allt med partipolitik. Varför ska vi ha partier? Var man separerar forskjellige. Vi har de intressen, vi har de intressen. Och så vänder det sig till forskjellige människor. Avhängigt vilka intressen vi har. Nej, man ska ju ha en vetenskaplig analys istället för. Det är ju samma som inför rättsväsendet. Det är ju det bästa som vi kan ha i det. Men det är då totalt ologiskt. Så kommer det en samförare, heter det väl, som, nej, ja, det kommer en anklagare som ska ta upp allt det dåliga som en individ eller något har gjort, och så kommer det någon som ska belysa allt det goda, och så ska man stämma måske i man har, alltså allt det där är ologiskt, för det ska, om det är en vetenskaplig analys så ska ju man inte separera i särintresse, så ska ju man ta det hela med och göra en sammanfattning. Det ska inte vara någon speciell som tar upp det allt det dåliga och någon som tar upp allt det goda. På samma mål behövs inte någon partier. Nu är man måske bange, så ser man i Kina och andra länder var det är en enpartistat. Men vi ska inte ha någon parti i det hela taget. Det ska vara vetenskaplig analys och inget annat. En kosmisk vetenskaplig analys. Och det är en rättfärdighetsanalys. Vetenskapen ska in i samfundet, i ekonomin och i politiken. Det är det, inte i det. Så världen kan alltså inte fungera. Orden är världsliv. Det ska vi ha. Det är vi nu inte här. Och förrättning. Alltså man ska göra förrättning. Och det är handel mellan människor. Men det ska inte vara sån tossegod frihandel. Så att man konkurrerar. Och så är det billigare att köpa något från Sydamerika. Som finns i det ena landet. Och, det är ju på den målet. Alltså, man ska ju producera de ting man behöver där så nära, så tätt på som möjligt. Så hur ska det organiseras på en kärlig måde? Ja, för det första är ju världsliv och handel, det är ju en internationell anläggning. Det är ju inte något land som kan omstrukturera sitt samfund isolerat från andra samfund och länder. Så det må baseras på en internationell demokrati och inte på en diktatur. Man kan aldrig någonsin bygga upp ett sådant ett samfund om vilken människorna är eniga om att alla får det bättre. I det så är vi ju hjärnevaskare. Och därför ska en oavhängig upplysning bli nödvändig. Och inte det som man skriver i medier hela tiden. Vi vet ju att det här Moa och Sovjet och alla de länder, det har ju upplösts. Och så ser man att så har kapitalismen sagt. Men det vill ju visa sig att det är ohållbart. På sikt, säger Martinus, det internationella samfundet vill bli totalt socialiserat. Men det är ju inte diktatur, det är ju något helt annat. Det är vetenskap och rättfärdighet. Ska råda överallt. Och vi ska kika lite på det här begreppet. Vad är demokrati? Ja, det är ju ett grekiskt ord och det betyder ju folkstyre. I det så har vi något, man kallar det demokrati, men det är ju att man kan stämma och det betyder att man, men man har ju rätt, man är inflytelse allihväl, för det är ju flertalet som bestämmer över mindretalet.
Och det var inte demokrati i Grekland heller i riktig förstand. Men det var i vart fall ett kim till en ny tanke att alla människors rättigheter skulle respekteras. Så har vi ordet kommunism som betyder alltså att man äger allting i fällskap. Men i det, i Sverige i vart fall, så är det tabu, det är 4 år. Alltså man må inte tala om kommunism, för så tänker man på Stalin och så tänker man på Mao och Fidel Castro och den här Kim i Nordkorea. Men det har inte spår med det att göra. Alltså man må gärna bero ordet socialism men inte kommunism. Men varför ska man inte kunna bero ett ord för det att det har missbrukts? Alltså man må lära och skälla med någonting, man ska inte smida ut barnet med bärvannet. Och det är ju det människor är dåliga på att nyansera till. Ja, vad innebär diktatur? Diktatur kan aldrig någonsin bli förenad med verklig demokrati. Diktatur kan heller aldrig någonsin bli förenad med sann kommunism. Diktatur, det är nämligen att man dresserar människor genom makt och våld till något som de slett inte klarar, som de inte är utvecklade till. Sann demokrati, säger Martinus, är lige med sann kommunism och omvänt. Så skillnelinjen går mellan diktatur å ena sidan och kommunism och demokrati å andra sidan. Är det demokrati så är det också kommunism. Är det inte kommunism så är det inte demokrati. Och kommunism, är det inte demokrati så är det inte någon kommunism. Det är detsamma. För det är ju det som garanterar hans frihet och lihet. Och är det inte lihet så är det inte frihet. Det kan inte vara någon frihet om människor inte likställs. Och det kan heller inte vara någon frihet och lihet om det inte är nästekärlighet. Och det är ju det som man kallade på den tiden broderskap eller syskenskap, kan man säga. Det är ju allkärlighet. Så vi må ju bygga upp ett samfund som är baserat på allkärlighet. Och vi har den sanna kommunismen i världsalltets organiska samarbetsprincip. Så säger Martinus att den sanna kommunismen, den uttrycks i vårt leme när vi är raska och sunna, när vi har en god helbredd. Så är det kommunism för alla organens samarbete till helhetens bästa. Så här har ju vi den symbolen som visar både organerna och cellerna allt samman samarbetar i harmonisk. Och så följer vi att vi har en hel bredd. Men det ekonomiska system som vi har idag kan närmast lignas vid en syrlighet i organismen. Så det är liksom om hjärtat och lungorna och levern inte samarbetar så blir det syre. Om samfundet inte tänker på allas rättigheter och rättfärdighet så är samfundet syrt. Jesus var världens första sanna kommunism, berättade Martinus. Och Nya testamentet beskrivs av Martinus som kommunismens evangelium. Jag tror det är i Livets boks 4. Jag är inte helt säker, men jag tror det är 4. Jesus, han gjorde ingen, han skiljer vilken människa är. Han behandlade alla människor lige. Och hans linelse fortäller om allmänliga, enkla människor. Det var inte någon med rie eller fjöster eller så vidare. Han var bland enkla människor, bland fiskar och bland människor som inte regnades för någonting i samfundet. Och de levde ju på den korta tid på jorden som Jesus var det, i egendomsfällskap. Och de första kristna hade också
i fellesskap. De eier alt i fellesskap. Og Jesus beundrede hverken de rige eller de mennesker som var høyt ansette i samfunnet. Det var ikke de fariseer og øverste prester, og heller ikke de romerske hersker som fanns i landet på den tiden, som var de fremste i Guds rige. Kirken, sier Martinus, er en institution i Jesus efterfølg. Og dermed, selv om det ikke er bevisst om det, kommunismens tempel. Men er det så at kirken og den gamle kristendommen har tenkt på de som står lavst i hierarkin i samfunnet? Nei, det er jo tvert imot. De har jo alltid stått på det rige side, på makthevende side. De har jo alltid stått på kapitalismens side. De har jo slett ikke stått på det enkle menneskets side. Og det viser jo at man har ikke forstått Jesus. Prästerna är egentligen kosmiskt sett, de har de prediker den sanna kommunismens evangelium, men det är lika klara om. Så man kan spöra sig, varför är det nog sådan? Jo, vi ska ju göra erfaringar. Så forsynet har overlatt sin oppdragende rolle til menneskene selv, som nå får mulighet at gjøre erfaringer på egen hånd, og dermed utvikle sin bevissthet og sin egen tenkeevne. Vi skal altså huske på at arbeidsfrie gevinster og spekulasjoner, hvor man selv køber og selger penger, det är alltså kamouflerat, alltså man stjäl kamouflerat. Och det blir förbott i framtiden. Och allt blir ersattet med billighetsanalys. Alltså man kommer att videnskapligt analysera hvordan kan man göra allt så billigt som möjligt. I det så är det hvordan kan man få ett så högt pris som möjligt så att man kan tjäna så mycket pengar som möjligt. Så man kan gott säga att det moderna samfundet har blivit något av ett spelkasino eller ett lotteri där alla är nött till att delta i, selv om man inte vill det. Och vi ser också att priserna de kan gå upp och de kan gå ner, och valutan kan gå upp och den kan gå ner, och man vill gärna att alla människor ska bli aktieägare. Man investerar på banken i fonder och aktier och så vidare. Men det är ju ett spelkasino. För man kan inte bidra om man får tillbaka det samma värde som man har satt in. Marknadsekonomi är baserad på fri konkurrens. Och det är ju också djureriets kamp. Besträvelse efter monopol. Och det är att man kan utnyttja människor. Så vi ska inte ha någon konkurrens i det hela taget. Man kan säga det att man kan måla samfundets utvecklingsstandard och nivå. Och man kan se att det är ett samfund som tänker på de svaga och beskyddar människor. Så det är ett mer utvecklat samfund än de människor som överleder till människorna själv att klara sig bäst de kan. Om man inte har något socialt skyddsnät, så är det alltså ett underutvecklat samfund. Så där kan man alltså måla vår samfundet, i vilken grad samfundet har utvecklats. Och ju mer ett samfund baserar sig på enkelte individers egoistiska krav på frihet, alltså frihet för den som är privilegierad, på fri konkurrens och arbetsslaveri i profit, med förmånet att få profit, desto mindre odvikligt är samfundet. Och detta gäller ju också all form för diktatur och undertryckelse. Allt sammans hänger ju också på att man har en materialistisk världens uppfattelse, alltså en världens syn.
Og derfor må man komme inn på åndsvitenskap alle veiene. For det kan aldri noensinne bli et stabilt fundament for kjærlighet og humanisme bort fra en materialistisk verdensoppfattelse. Så det finnes et behov for en ny høyintellektuell verdensbilde, hvor man kan forklare individens plass i tilværelsen, livets mening og utviklingens retning, og gudsbegrepet og den åndelige verdens overordnede eksistens. Så kan vi se litt reseptet her, at statsmakten vil overta eiendom, alle form for eiendom, og det er kun stat, altså samfunnet, menneskene i fellesskap som eier alle produkter og verdier. All gevinst går tilbake til menneskene selv, ikke til noen privilegierede. Rente, og hva sier man rente, eller interesse? Rente. Rente, og banklån blir avskaffet. Man behøver ikke låne noen på banken. Alle unødvendige arbeider mellom henne og kunstige levebrød som ikke behøves, for eksempel på valutamarknad eller børsen, det blir avskaffet og får bort livet. Samfunnsøkonomien der blir understilt en åndsvitenskapelig analys i alle henseende. Den marknadsekonomi som vi har i det, den blir erstattet av en internasjonell kosmisk planekonomi. Noen sier det at ja, det er fryktelig med planekonomi. Vi skal ha markedsøkonomi. Men planekonomi, når man skal oppfinne noe, eller når man skal utvikle noe, eller organisere noe, så må jo man gjøre opp en plan. Selvfølgelig må man gjøre opp en plan. Hvorfor skal man ikke ha en plan når man organiserer samfunnet og økonomi? Det er selvfølgelig. Og plan og økonomi, det handler ikke om at man skal købe inn så og så mange traktorer, eller som i Sovjetunionen. Det er ikke den slags, men det må være en plan. Er det ikke noen plan, så er jo allting kaotisk. Motsetningen til plan, plan er jo vitenskap. Motsetningen, det er kaos. Og at alle kunne, at det er en dyrske selvoppholdelse stritt. Ja, penger blir jo avskaffet og erstattet med tidkort. Det er jo det nackdelen med penger, at man kan tjene mange penger uden å arbeide. Og man kan arbeide mye og ikke tjene penger. Så penger, det er en mye dårlig målestokk på hvor mye man har arbeidet. Men om man har det tidkort, så har man altså fått innført, vi har jo allerede en kontokort og visakort, men det blir jo mye mer avanseret. Det står lige precis hva man har rett til, og allting som man skal købe, eller som man har behov for, så går man og henter, og så koster det tid. Så det betyder at om man skal købe et brød, så koster det måske en halv minut. Eller jeg vet ikke, eller måske lige frem nogle sekunder. Og så om man køber grønsager, eller om man køber mad, eller om man køber alt koster, man har en stor madkasse, og den koster måske et par minutter. Og det trækkes fra de tidkort som man har, så efterhånden så skal det fylles op igen gennem arbejde. Men det er jo ikke rett meg som skal tilføre å fylle opp det. Nå vet vi ikke helt hvordan transportene blir i fremtiden, men man kan godt tenke seg at vi har noe tilsvarende som biler, eller, men blir organisert på et bedre, det er måske i luften, eller jeg vet ikke. Men så sier Martinus at man nå ønsker en bil ekstra, og da er den man allerede har. Ja, så skal man arbeide måske i 3 timer, så har man den. Det koster ikke mer. En bil koster 3 timer. Så det eneste verdi som man har, det er menneskets personlig ydre arbeidsinnsats. Det finnes ikke noe som helst annet verdi. Pengene, det er kun papir. Møntene, det er kun metall. Det er ikke noen verdi.
Det representerar kon människors arbete. Så om man får pengar under något arbete så stjäl man från den som arbetar. Om det inte är någon som har arbetat så har pengarna inte någon värde i det hela tiden. Allting vill alltså tellas, kalkyleras med hjälp av computers och andra hjälpmedel. Så det är ju dejligt att vi har det, det vill ju utvecklas mycket mer. Allt privat egendom vill bli avskaffat och ersättas av alla individers fri tillgång till allt som man kan tänka sig. I framtiden blir det alltså Kristus politik, säger Martin. Alla blir rige, som jag säger på ord. Enaste individ i hela världen får ett mycket gott liv som man kan tänka på andra ting. Och det är möjliggör alltså en blomstrande mänsklig kultur baserad på allkärlighet. Det är ett jordiskt paradis. Men det viktigaste är allt som finns bredvid det hela, vilket är materiellt. Men i kraft av polutvecklingen blir alla människor organiskt skapt till att kunna älska hinanden. Orden gränser. Och hela tillvärlden blir en permanent himmelsk fest. Fyllt av konst, underhållning, sensualitet och upphöjt erotisk kärlighet. Alltså några människor i stort så ordet erotik. För man tror att det har med pornografi eller något liknande att göra. Men det, erotik kan vara något mycket smukt och något mycket fint, alltså ett uttryck för nästekärlighet och sensualitet. Och det har inte med förplantning i framtiden att göra. Det har det nog och det vill bli vid så länge människor har lyst till det. Så länge människor har lyst att avla barn och bilda familj. Men så det vill ju förändra sig. Och det går helt av sig själv, så man vill upptäcka att det kommer en tid då man inte längre giftes och då man inte längre avlar barn. Men så finns det hela tiden människor som vill det. Men så ska det ersättas som materialisation med tankekraft, så man kan komma till världen på andra mål. Så i centrum för framtidens kultur står alltså den kosmiska videnskap, förståelsen av godomen som är allestädes närvarande i allt och alla. Samt ett personligt gudsförhåll mellan vart enkelt individ och väsen som befinner sig i den åndeliga världens högre tillvärldsplanen. Så kan man spöra sig, vad har vi för glädje och vad vill det att detta kommer någon gång i framtiden? Vi står ju här och vi har ju alla de problem som vi har i det. Vad har vi för nytta? Jo, det är ju en vägvisare, det är en kompass. Som visar varje ord är alla de dagliga samfundsmässiga problem som vi har i det. Därmed är det sagt att man må ju gå på vägen. Om man inte går på vägen så sker det inte något. Men det är ju gott att veta i vilken riktning vi ska gå. Så vi kan ju inte släppa ett sådant samfund kun för det att vi önskar med någon tryllekunst. Men vi ska gå vägen. Men då ska vi gå i den riktningen och inte i en annan riktning. Det är liksom man befinner sig mitt i en tunnel. Så ska man gå i den riktning som tunneln har en öppning framåt. Men så säger man, nej ja, det finns ingen öppning där framme. Så jag är nöjd att gå tillbaka. Nej, så kommer man inte någonstans. Så blir det ingen förändring om man går tillbaka i tiden. Och så har ju man missförstått det där med himmelriket. Det som Jesus talade om är inte något som ska komma på skyene. Det är något som människorna själv ska skriva. Så dagens politik, det är det första fosteraktiga besträvelse att finna denna väg och ta ut den riktiga kompassrättningen. Och när vi en gång har funnit rättningen och funnit en väg som vi ska gå, så blir det nämnt. Men vi är ju inte eniga om det, men det ska nog livet visa vilken väg som gäller. Så att vi må förstå utvecklingens rättning och mål och förstå Guds plan för mänskligheten. Det är ju att alla individer ska få kosmisk bevissthet
Och vi ska bli människor i Guds bild efter hans lidelse. Inget inte kan påskyndas, alltså man kan inte få fram det här genom propaganda. Människorna ska utvecklas till att förstå det. Genom lidelseerfaringen dessvärre. Men det är ju nödvändigt. Men Martinus visar ju i vart fall på lösningen på deras problem. Och sedan så kan det inte ske något för människorna har mognat till att förstå lösningen. Och att man är inspirerad att gå denna väg. Vad kan vi göra som alla redan är på böljelängd med dessa analyser? Ja, Martinus beskriver ju de människor som har intresse för de kosmiska analyser som pionjärer till en framtida internationell världskultur. Och vi må ju avfinna oss med att vi lever i detta samfund och gör det bästa av situationen. Vi kan inte annat. Vi må göra det minst onda och pröva att finna en balans. Men vi kan alltså praktisera framtidens kultur i vår egen värde. Och så hjälper vi bäst till med att sprida det kommande himmelrikets kultur i det lilla format runt om oss själv. Så man kan vara en god kommunist och demokrat i familjen, på arbetsplatsen och så vidare. I sin omedelbara närhet, själv om samfundet inte är demokratiskt och kommunistiskt. Ja, här står det kun lite var man kan läsa om detta. om värdi, ekonomi, förrättningsvärde, bankkontokultur och så vidare. Det är alltså logik, ja, det är livets bok. Och det är den där eviga världsbilden. Det är alltså styckenummer. Logik, bisättelse, juleevangeliet, mänsklighetens skämne. Det börjar. Där kan man läsa om det mer eller mindre. Och jag vill kunna sluta med att jag talar ju om den här livsenhetsprincipen. Som det är alltså en bild av den kosmiska organisationsprincip som finns överallt i världsalltet. Och så ser man att det är ju egentligen samma som det fullkomna mänskeriet. Och alla länder, alla nationers regeringar, de pajar hän mot den samma internationella världsregering. Och världen blir ju en gång regerat av kosmiskt invigde väsen. För det är ju de som har den bästa överblicken, som har den bästa vetenskapliga analyseringsämne och som har den största humaniteten. Så de blir ju representanter för människorna när man önskar en sådan human värld att leva i. Och det är ju Kristi genkampskonst, det är ju ikon. Det är på det personliga planet, men det är också i samfundet. Så Jesus talar ju om allkärligheten, men han talar ju också om majet, om himmelrikets rike som ville komma. Så allt sammans är ju Kristi genkomst på himmelens sky. Jag tror att jag backar lite så om det är någon som har lyst till att skriva det här. Och om man kan läsa om det så lär jag den bara bli stående. Och ellers så har jag inget mer att tillföra.